En förbättring till god sikt. Imorgon regn på nytt som upphör under eftermiddagen. Slut från SMHI. Och nu följer Ekots lördagsintervju. Pernilla Zethraeus är en av de starkaste kandidaterna till posten som ny partisekreterare i Vänsterpartiet. Här intervjuas hon av Kristina Hedberg och Thomas Ramberg. Hej Pernilla Zethraeus, välkommen till lördagsintervjun. Tack. Hur ser du på det här ordet kommunist? Jag ser det som i och för sig ett problematiskt ord, för att för många är det ett laddat begrepp och väcker ont blod och väcker associationer till diktatur och Stalin och förtryck i Östeuropa. Men för andra är det ju ett mycket positivt ord, ett fint ord. Det härstammar ifrån latinskans communis som betyder gemensam. För övrigt samma ord som används i ordet kommun. Ett ord som betyder att tillsammans, ett samhälle utan samhällsklasser, ett samhälle där ingen skor sig på någon annan, ett samhälle där det inte finns överordnade och inte finns underordnade, och det är en vacker vision. Hur kommunistisk är du själv? Ganska. Jag föredrar att tala om innehållet och inte fastna i den här etikettsdiskussionen, för att den kanske mer handlar om att markera sig mot andra i partiet och liknande, och är ganska meningslös för allmänheten. Däremot så tycker jag att det är viktigt att man lyfter blicken ibland, ser längre än till de dagspolitiska frågorna politiskt, och tillåter sig att ha också visioner om framtiden. Det finns för lite visioner idag. Men om du ideologiskt ska benämna dig själv, vad kallar du dig då? Jag har kallat mig kommunist. Jag gör det ibland fortfarande, men jag talar hellre då om det klasslösa samhället och känner inte ett särskilt stort behov av att markera mig ideologiskt gentemot andra i partiet. Gudrun Schyman, hon säger att de som kallar sig kommunister inte visar respekt för de som har utsatts för kommunismens för lidande under kommunistiska regimer. Vad tycker du? Och där håller jag inte med henne. Jag tycker att jag har inte träffat någon kommunist i Vänsterpartiet som inte är demokrat, som inte är en genuin demokrat. Vi har en historisk belastning. Det har både sagts och skrivits grodor genom historien. Och partiet har ju gjort historiska misstag, väldigt svåra misstag, ställt sig bakom Stalintiden, deltagit i Kominterns arbete, vilket innebar att partiet var i princip helt styrt från Moskva och liknande. Och vi har också försvarat mycket av de övergrepp mot mänskliga rättigheter som har förekommit i kommunismens namn. Däremot så har vi genomgått en smärtsam och långsam och stegvis process där vi steg för steg har tagit avstånd ifrån det här. Idag träffar jag inte någon vänsterpartist som förknippar kommunism med diktatur och liknande, eller som skulle vilja avskaffa de fria valen eller flerpartisystemet, eller som inte tycker att socialismen ska kunna röstas bort i allmänna val. Hur ser du då på det här andra som Gudrun Schyman säger, att det är ett problem för partiet att folk ändå kallar sig kommunister? Jag tycker inte att det är ett problem att folk kallar sig kommunister, och framförallt så tycker jag inte att de som gör det ska behöva känna att de är en belastning för partiet, för att det är demokrater och det är seriöst arbetande människor. Många är gamla medlemmar som har varit medlemmar länge, som har slagits som Spanien frivilliga under andra världskriget, som har upplevt ett mycket, mycket hårt samhällsklimat också i Sverige mot kommunister och mot vänstern. De ska inte behöva känna sig kränkta eller drabbade av det här uttalandet. Däremot så håller jag med om att diskussionen är ett problem. Inte för att jag upplever att den är särskilt stark ute på skolor och arbetsplatser i miljöer som jag gärna besöker, men den förekommer ju gång på gång i massmedia, och vi anklagas ju för det ena och det andra av våra politiska motståndare. Och fastnar man i en sån diskussion så är den förstås problematisk. Hur påverkar Gudrun Schymans sätt att tackla den här debatten det där problemet? Hon har full rätt att ha sina åsikter i den här frågan och representerar ju naturligtvis en grupp människor. I den här frågan finns det olika åsikter inom partiet. Jag hade hoppats att vi skulle slippa få upp den här frågan på kongressen, för att den här hastigt uppflammade diskussionen om kommunismen
ger bilden av ett splittrat och sargat parti. Och vi är inget splittrat och sargat parti. Vi är ett parti som är mycket starka, som har både självförtroende och framtidstro idag, som gör landvinningar på landvinningar och som är grundläggande överens i de stora och viktiga ideologiska frågorna inbördes. Och frågan hade inte behövt komma upp på kongressen och stod egentligen inte på dagordningen. Hur tolkar du partiledarens uttalande i den här frågan? Vad uppfattar du att hon är ute efter? Hon är trött, tror jag. Hon är utsatt för en stark press och tycker att det är jobbigt. Och det har jag full respekt för. Vad tror du hon tjänar på de här uttalandena? Det vill inte jag bedöma. Det är upp till henne att bedöma hur hon uttalar sig och varför hon gör det. Att behålla då en del människor i partiet som kallar sig kommunister. Vad vinner ni i debatten med Socialdemokraterna på att göra det? Att ihärda? Socialdemokraterna vet att vi är demokrater. De vet att vi inte vill avskaffa den svenska demokratin. Vi är minst lika goda demokrater som de. Vi brinner och är besjälade av idén av en utvecklad och utvidgad demokrati som omfattar också alla, som omfattar alla människor, där alla människor känner sig delaktiga. Socialdemokraterna kommer att förlora den här diskussionen. Men varför öppnar ni er för den typen av kritik, även om du säger att den är obefogad? Jag tror inte att vi öppnar för kritik genom att en del kallar sig för kommunister, utan jag tror alltid att vi kommer att möta en kritik så länge vi ifrågasätter maktkoncentration bland storföretag, så länge vi ifrågasätter den orättvisa resursfördelningen i samhället, att vissa har väldigt stora förmögenheter medan andra knappast kan försörja sig. Så länge vi tillåter oss att ha den politiska linjen så kommer vi att vara föremål för kritik ifrån höger. Varför ger motståndare detta argumentet? Men vi kan inte byta ut våra medlemmar. Vi är de vi är. Vi har vår historia. Och vad vi kan göra det är att gång på gång upplysa de som tvekar i svenska folket om att vi är demokrater, vi är genuina demokrater, och vår kommunistiska vision, de som uttrycker sig så, har ingenting med Östeuropa att göra. Den har ingenting med stalinismen att göra. Det talas en del om goodwill och PR-poäng och såna här saker i de här sammanhangen. Vad din linje, vad ger den för PR-poäng? Jag tänker inte i de banorna. Partiet är ingen kampanjapparat. Vi är en folkrörelse. Vi är den samlade bilden av våra medlemmars gemensamma uppfattning, och vi vill förändra samhället. Det är det som är vår drivkraft. Det låter som en ganska tung pedagogisk uppgift att övertyga majoriteten av väljarna om att kommunism inte har någonting med stalinismen att göra. Jag tycker inte att vi har så stora problem. Vi har rekordhöga opinionssiffror idag. Vi har gått fram mycket, mycket kraftigt. Uppenbarligen så har svenska folket ett stort förtroende på vårt parti och har också en tilltro till att vi kan göra ett bra jobb i ett regeringssamarbete. Nu är det ju 101 medlemmar som kallar sig kommunister då, som tycker att Gudrun Schyman ska be dem om ursäkt. Vad tycker du? Jag tycker det får de klara ut mellan sig. Jag förstod att det skulle bli en reaktion på hennes uttalande, därför att det kunde uppfattas som att vissa personer inte var välkomna i partiet, och det var ju olyckligt. Vad tycker du är det bästa sättet att lösa den här konflikten på? Vi har väldigt lite tid nu, så att den kommer att komma upp på kongressen, eftersom kongressen är redan i nästa vecka, och det betyder att det blir diskussioner där som är avgörande. Men jag tror att vi tjänar på att sansa tonläget och tala med varandra. Men vad tycker du den diskussionen ska mynna ut i? Den ska mynna ut i ett erkännande av alla medlemmars rätt att verka i partiet, också för det de tror på. Och det är det som är viktigt. Vårt parti rymmer både icke-kommunister och kommunister, och det vet jag att Gudrun Schyman också tycker. Pernilla Zethraeus alltså, som är gäst i lördagsintervjun idag därför att hon är en stark kandidat till partisekreterarposten i Vänsterpartiet som har kongress nästa helg. Vill du ha en gemensam valplattform med Socialdemokraterna? Ja, vi har ju sagt det i vårt förslag som kongressen ska ta ställning till under nästa vecka. Vårt förslag till kongressuttalande, där vi säger uttryckligen att vi vill ingå i en regering i första hand med Socialdemokraterna, och vår ambition är också att åstadkomma en gemensam valplattform. Syftet med det också, det är ju att inbjuda hela arbetarrörelsen till en bred diskussion om vårt regeringsalternativ, och att det så småningom ska kunna mynna ut i en gemensam valplattform.
Vad är det som talar för att Socialdemokraterna kommer att acceptera en sån grej? Det vet jag inte om de kommer att acceptera det. När det gäller regeringsfrågan så vrider de ju sig på, som maskar. Där tror jag att de kommer att tvingas backa. Man kan inte hela tiden säga att Vänsterpartiet inte går att samarbeta med. Samtidigt som vi har ett väldigt välutvecklat samarbete både på riksdag- och regeringsnivå men också i över 80 kommuner där vi har mer eller mindre tajta koalitioner mellan S och V och ibland med andra partier också inblandade. Vi har det i en majoritet av alla Sveriges landsting. Jag har själv som kommunalråd haft erfarenhet av att fika ihop med sossar, utbyta daglig information med sossar, planera med sossar, förhandla med sossar, budgetera med sossar och beredningsmöten med sossar, förbereda nämndsmöten och kommunstyrelsemöten tillsammans med socialdemokrater. Alltså ett ganska intimt vardagssamarbete som bygger på ett ömsesidigt förtroende, och så ser det ut på många håll. Alla vi som har de erfarenheterna känner ju inte igen oss i de här uttalandena om att Vänsterpartiet skulle vara ett opolitiskt parti som inte går att ha att göra med. För så ser inte verkligheten ut. Så som klimatet är på riksplanet nu, vad är det som talar för att en valplattform är på gång? Mycket av klimatet på riksplanet är ju retorik, alltså ett sätt att uttrycka sig i massmedia. Även på riksplanet har vi faktiskt ett samarbete inom riksdagen och mellan regeringen och vårt parti, där vi har förhandlat oss fram till ett antal gemensamma budgetöverenskommelser. Det finns gemensamma nämnare mellan våra två partier. Jag tror att vi skulle kunna få in en vänstervridning av svensk politik på ett antal områden där vi har ganska gemensamma ståndpunkter. På andra områden blir det ju svårare naturligtvis, men ta en sån här sak som kamp mot segregationen, som jag tror är en fråga som måste stå högt upp på dagordningen i Sverige, för att det är ett oerhört stort bekymmer att vi har en grupp människor i Sverige som känner sig utanförstående gentemot samhället, som sitter i storstadsförorter, låter bli att gå och rösta för att de känns inte vid politiken eller valapparaten eller samhällssystemet. De kan inte försörja sig, vaknar varje morgon och tänker hur ska pengarna räcka till månadens slut. De kommer inte in på arbetsmarknaden, de står utanför föreningar och liknande, är passivare än resten av befolkningen när det gäller facklig aktivitet, aktivitet i Hyresgästföreningen, aktiviteter i andra typer av föreningar och sammanslutningar. Medan merparten av befolkningen är mycket aktiv och mycket delaktig och också får en höjd levnadsstandard. Och här håller vi på att få en tudelning som är en huvuduppgift politiskt att ta tag i. Hur ser ert jobb ut gemensamt med den här valplattformen bakom retoriken? Vad har ni för kontakter kring detta nu då? Det är ju inte på det stadiet att vi har kontakter om det, av det enkla skälet att kongressuttalandet där det står som en viljeinriktning att vi ska ha en gemensam plattform, det är inte antaget än. Det behandlas slutgiltigt av vårt parti under nästa vecka på kongressen. Sen kan vi börja finslipa strategin för den. Vad skulle den socialdemokratiska partiledningen tjäna på att gå från den relativa handlingsfrihet de har idag till att binda sig vid ett närmare regeringssamarbete med er? De kommer att tvingas till det. Av vem då? Av väljarna, tror jag. Det finns ingenting som tyder på att de skulle få egen majoritet i nästa val, eller att de skulle få en sån stark majoritet och att vi skulle bli så små och svaga att de fortfarande kan hävda att det är de ensamma som bestämmer allting. Oss kan man bjuda in med lillfingret till förhandlingar. Det vill jag inte säga att man gör idag, men det förekommer lite grann i retoriken att man inte känns vid oss och låtsas som om vi har 4% och som om de har 40, och så ser inte verkligheten ut. Dagens valresultat är ju inte heller så, det som gäller riksdagen idag, de styrkeförhållandena är ju inte heller så överväldigande för Socialdemokraterna. Vad är det som skulle förändras? Att vi går fram i nästa val. Jag är övertygad om att vi kommer att göra det. Om det nu blir nej på valplattform på regeringsdeltagande, vad har ni vunnit då? Då har vi ändå vunnit att vi har fått vi flyttar fram positionerna genom att vi har en seriös diskussion inom partiet och på allvar funderar över frågan om regeringssamarbete, regeringsmedverkan, och diskuterar hur det skulle gå till och hur det skulle kunna se ut. Och det är faktiskt nytt för vår parti som har varit ett utpräglat oppositionsparti under hela sin existens, med undantag av de senaste åren när vi har börjat braka in på allvar i majoritetssamverkan i kommuner och landsting och också genom det här samarbetet som vi har utvecklat med regeringen. Men sen tror inte jag att kongressen kommer att avfärda det här. Det finns ingenting. Men om Socialdemokraterna avfärdar det? Om Socialdemokraterna har ni avfärdar då? Det? Då har vi ju ändå vunnit. Ja, det är självklart för oss att
När vi gör anspråk på att ha politiska lösningar på ett antal samhällsproblem så är det självklart att också säga att vi vill förverkliga vår politik. Och det är också vår plikt gentemot väljarna att peka ut en väg på hur det skulle gå till. Och då har vi i alla fall försökt. Vad säger du till dem som säger att det där är ren taktik för att ni ska vinna poäng på Socialdemokraternas bekostnad? Till dem säger jag att vi är idag ett 12-procentsparti. Vi ligger på 15% i opinionsundersökningarna. Det är vår plikt gentemot väljarna att också visa hur vår politik ska kunna förverkligas. Vad tycker du om att staten säljer Telia? Jag tycker att det är ett problematiskt beslut. Jag har inte gått emot det. Men skulle vi ha bestämt själva i Sverige, om Vänsterpartiet skulle ha makten så att säga, så hade vi ju inte varit medlemmar i EU. Vi hade inte haft ett EES-avtal, det vill säga vi hade inte haft ett regelverk som säger att det är förbjudet med statliga monopol, tvingat ut Telia och andra statliga företag i en konkurrenssituation. Vi hade heller inte haft en budgetpolitik som innebär att man sätter utgiftstak och ett antal andra normer på statsbudgeten som i praktiken innebär att man tvingar fram besparingar, nedskärningar gentemot kommuner och landsting. Men när man kastar ut Telia i en konkurrenssituation, då måste också bolaget få bygga upp kapital, och i det här fallet så behövdes det pengar. Det är problematiskt därför att vad vi egentligen tycker är ju att det är staten som ska äga den viktiga infrastrukturen. Det gäller el, det gäller tele, det gäller vägar, järnvägar och så vidare. Det ska vara, ja, om inte statligt så samhälleligt ägt i alla fall. Och det här är ju till viss del att gå ifrån den principen. Varför har du gjort det? Vilket mandat har ni från era väljare att stödja försäljningen? Ja, risken annars om inte man hade fått stärka upp Telia på det här sättet, det är ju att man så småningom skulle komma att förlora hela bolaget i en konkurrenssituation. Nu är man utkastad i konkurrensen och då lever man under de villkoren. Vilken typ av kontroll behåller staten över Telia i staten behåller ju majoriteten, och det är ju det som är det allra viktigaste. Nu hade vi helst sett att man sålde ut en mindre posten vad man nu har bestämt sig för, men man behåller ju kontrollen genom att man fortfarande är majoritetsägare, och det är oerhört viktigt att bibehålla. Vilken typ av rörelsefrihet har en majoritetsägare som är noterad på börsen och måste följa de spelregler som gäller där? En mindre rörelsefrihet naturligtvis än om man inte vore det, så att säga, jämfört med annan statlig och kommunal verksamhet till exempel, men ska man förändra det så måste man också förändra EUs regelverk och synen på statliga monopol och liknande, och synen på att man inte får särbehandla statliga företag gentemot andra. Så att där tycker jag att det finns ett arbete att göra på EU-nivå. Vad ser du överhuvudtaget att man kan göra med den här lilla rörelsefriheten? Telia är ju ett duktigt företag så att säga, så jag har väl gott hopp om att det kan behållas i statens regi, och det är ett utvecklingsbart företag och liknande, så att nog tror jag att det går att ha ett aktivt ägaransvar. Men sen tycker jag väl att det behövs en diskussion i största allmänhet om det samhälleliga ägandet, om det inte kan bli aktivare än vad det är idag. Staten äger ju egentligen stora tillgångar, dels i form av sina egna företag, men också kapital i form av AP-fonder och liknande. Svenska folket äger stora tillgångar i form av sitt stora aktieinnehav. Om det är 2/3 eller någon sån här vansinnig siffra, höll jag på att säga. Det är en stor majoritet av svenska folket som är aktieägare idag. Tänk om man gick ihop och använder sitt aktieägande aktivt till att ställa krav på de företag som man äger aktier i. Ställa krav på att de gör miljömässigt vettiga investeringar, eller att de inte importerar tyger från länder som har barnarbetare och liknande. Det är en maktpotential i det här. Men vilka grupper tror du det är som kommer att köpa de här Telia-aktierna som du då föreställer dig att du ska kunna mobilisera? Jag filosoferar lite när jag säger att... Men jag vad tror du det är för människor som kommer att köpa dem? Jag tror att det är vanliga svenska småsparare, därför att jag tror, eller jag vet, att många aktieägare idag inte ser sig själva som aktieägare eller inte känner sig som delägare i företag. De har hittat en sparform som är mer gynnsam än ett vanligt bankkonto, som är mer gynnsam än statsobligationer. Det är bättre utdelning på aktiesparande och aktiesparfonder. Det är därför många svenskar har valt aktiesparfonder. Och det ska man ju vara medveten om. Näringsministern räknar ju ändå med att det blir en minoritet som köper aktien. Vad tror du det är för inkomstprofil på de människorna? Jag tror att det är mycket blandat faktiskt. Idag, många vänsterpartistiska väljare? En del förmodar jag.
Jag tror att man gör en bedömning av om man tror att aktien kommer att gå upp eller gå ner, och det är det som är avgörande för om man köper eller inte. Det här resonemanget då om att när Telia då väl är bolag och ursäkta, är på marknaden så behöver man kapital. Vad gäller det också för Vattenfall? Ja, det gör det. Energisektorn är väl nästa steg som man kanske bör ta tag i, därför att här har det också genom de små stegens tyranni blivit mindre och mindre utav samhälleligt inflytande och mer utav utländskt ägande. Och här har vi inte bara Vattenfall, utan vi har en mängd kommunala energibolag som har säljts ut eller slagits ihop, eller där man har sålt ut delposter. Här tycker jag att man skulle faktiskt, om jag får spåna lite fritt utan att ha tänkt riktigt klart, men ändå ta en diskussion om man inte skulle slå ihop Vattenfall och alla kommunala energibolag, eller upprätta ett nära samarbete åtminstone för att bli en stor och stark aktör och inte finna efter några år att man faktiskt har förlorat makten till stora internationella aktörer där vi inte har någon samhällelig kontroll. Om förslaget nu kommer då att Vattenfall på liknande sätt som Telia idag ska säljas, hur ska Vänsterpartiet ställa sig då, tycker du? Det vet inte jag. Vi måste bedöma det då utifrån vilken situation som Vattenfall befinner sig. Min önskan är att Vattenfall förblir statligt. Hur mycket porr får en förtroendevald vänsterpartist konsumera? Det kan man ju diskutera. Vi är ju inte emot all pornografi, men vi är ju emot den stora delen av pornografin som innehåller kvinnoförnedring, som innehåller övergrepp, kränkningar. Och man får inte heller glömma att det finns historier bakom porrskådisarnas liv ofta. Kvinnor som ofta har haft en trasig barndom och blivit utsatta för sexuella övergrepp och liknande. Det är en bransch som är osmaklig och som innehåller mycket elände och som ska hållas kort. Vad sätter det för gränser för någon som har ett förtroendeuppdrag för ditt parti? Ja, du tänker väl på porrskådisen i Härryda. Jag tänker överhuvudtaget, nu frågar jag först om konsumtion. Alltså, kan man handla, ja, hyra? Visst kan man konsumera porr som vänsterpartist, och visst kan man hyra porrfilmer. Det är säkert många som har gjort det. Det är många andra svenskar som gör det också. Men medlem i Vänsterpartiet, det får man ju vara så länge man ställer upp på partiets program och stadgar. En del av partiets program, det är att vi har en feministisk ideologi. Vi är för mäns och kvinnors lika rättigheter i alla sammanhang. Det är när man börjar tumma på den målsättningen som man kan börja diskutera medlemskap eller förtroendeuppdrag. Det står i partistyrelsens förslag till uttalande på kongressen nu att man också aktivt ska arbeta emot utnyttjandet av kvinnor i pornografin. Hur går det ihop med att köpa och ta del av pornografi? Det där är en gränsdragningsfråga. Jag är till 100% beredd att skriva under på den skrivningen som handlar om att aktivt arbeta mot utnyttjandet av kvinnor i pornografin. Det finns, som sagt, det finns mycket prostitution bakom det. Det finns mycket trasiga människor som hamnar inom porrbranschen och som hamnar i en mycket tuff och rå bransch och som far väldigt illa där. Det handlar helt enkelt om vanliga socialpolitiska insatser för att dessa människor ska ha möjlighet till en annan försörjning och ha möjlighet till ett värdigt liv, fria från missbruk och fria från utnyttjande. Men den inställningen, tycker du att Göran Urenius kan vara förtroendevald för Vänsterpartiet? Nej, min personliga åsikt är att det var en befrielse när han lämnade sina förtroendeuppdrag. Men att han är utesluten lokalt kan ju nu komma att bli ett ärende för nästa partisekreterare. Vad är din rekommendation då? Ska han återuppta som medlem i partiet? Tror jag att vi måste titta lite närmare på, därför att det här är en gränsdragningsfråga, var man ska dra gränsen för medlemskapet, var man ska dra gränsen för ståndpunkter som är så främmande för partiet att man kan tycka att det kommer i konflikt med hela partiets ideologi. Det är möjligt att hans uteslutning ska bekräftas av partistyrelsen, men jag är inte 100% säker. Tidningen Arbetet är i kris. På vilket sätt ska Vänsterpartiet hjälpa den? Det vet vi inte. Vi har haft en diskussion om det, och Skånedistriktet har väckt frågan och arbetar vidare med det just nu. Någon form av initiativ är det möjligt att det kommer att tas. Jag är oklar på hur de kommer att se ut. Kan det handla om ekonomiska bidrag? Inte från partiet självt kanske, men vi ska fundera aktivt. Eller inte vi, utan våra skånska kamrater. Om inte från partiet, från vem annars? Jag vet inte. Nej, men det är en allmän diskussion om, finns det några sätt att rädda tidningen Arbetet? Det vore mycket beklagligt om det gick i graven.
Vad skulle kunna hjälpa arbetet just nu då, annat än pengar? Nej, det är ju pengar som behövs. Och det är ju frågan om det kan gå in stiftelser, om det kan bildas stiftelser, om man kan hitta andra finansiärer. Det är ju den typen av funderingar som måste finnas. Pernilla Zethraeus säger det. Möjligen blir hon partisekreterare i Vänstern. Nu var hon i alla fall gäst i lördagsintervjun. Och Kristina Hedberg och Thomas Ramberg heter Ekots intervjuare. Vänsterpartiets Pernilla Zethraeus var alltså dagens gäst. Repris av hela intervjun blir det ikväll klockan 19.03 här i P1. Den som har tillgång till internet kan avlyssna intervjun.